Välkomna tillbaka till Skrotgården med Lelles fula byxor. Det är regn idag på Skrotgården. Sakerna går sönder, spisen är trasig och det värsta av allt att kylskåpet gnissar och har sig. Så vad gör man då? Ja, tydligen ska man leka med någon äcklig lerbit här. Gjorde man en skål, det är skitbra. Bra jobbat Lelle, du är fan bäst. Det man gör, det är bara att dra härifrån. Vi skiter i det här nu, vi sticker till en annan stad. Ja, var ska vi dra? Willow Creek kanske. Det är det bästa med Lelle, att han kan bara dra iväg någonstans. Vi kan ju dra hem till Spencer Lewis Kim till exempel. Vi börjar härifrån, snor lite grejer och så drar vi här och snor lite grejer och så vidare. Lelle är ju en mästertjuv. Oh, här var det snöigt. Det är det inte ute i öknen. Lelle, du är ju inte rätt klädd för det här ska jag säga. Men nu är du där. Okej, vi knackar på här. Hallå där, mitt namn är Lelle, får jag komma in i ert hem? Han ser ut som en butler. Är du deras butler? Det är massa folk hemma. Klockan är ju 6 på en måndag. Vilket betyder att de måste gå och jobba snart, hoppas jag. Kan vi sno något här inne? Se, han sitter där ute. Vi kan sno en gitarr kanske. Det kan vi! Good job! Okej, du är jättekall, eller? Iskallt. Chans för snö. Vi tar och... kallar om dig till dina vanliga kläder här så... kanske du inte är lika kall längre. Så... han har väldigt konstig... färg. Är han superkall? Han kanske är förkyld och så. Du behöver ett varmt bad, Lelle. Underbart, va? Vad fan! Sitter du och badar i mitt badkar? Idiot! Vad fint med frosten på fönstret. Vi kan ju göra ett gammalt knep här för att... få upp värme lite grann. Gör så här. Ja, du ska komma in där, ja. Men plikten kallar... Nej, skicka ensam och så kryssar vi den. Du ska spränga upp den här skiten, Lelle. Vi kör det här istället. Woo! Du märkte ingenting. Åh, nu brinner han! Släck dig själv. Och så sticker du ut. Nu brinner... Nej, det brinner inte längre här. Vad tråkigt. Har du hört det här skämt om den här smällkaramellen som sprängde upp den här skiten, va? Helt kul att sprälla upp folks hus. Lelle, jätterädd! Ja, det är dags att ta en dusch nu, Lelle. Eller så kan du rulla i snön. Kan man göra någonting med snön? Mula! Vi mular! Så bränd. Ska vi mula han nu? Han tog snö i alla fall. Jag vet inte ifall han ska mula. Nej, men han är också fast under trappan! Varför märkte jag inte det? Vad är det här för spel? Alla fastnar under trappan nu för tiden. Så han kommer inte ens in till honom. Ja, okej, vi får mula någon annan då. Vi mular Alice. Nu ska vi mula i din jävel. Titta där. Här får du lite snö, din jävel. Nu Lelle, ren och fin. Vad ska han hitta på nu? Jo, vi fan tar och mula någon jävel igen. Åh, vad fint det var. Titta här, vad fint det är. Jäklar, nu ska vi mula någon jäkel. Det är ju någon där, vem är det? Vivian, okej, mula Vivian. Och Vivian har gjort massa korvrätter här. Hon är riktigt hungrig, men titta där. Här får du. Bygg snö, kompis, jaha. Det är bra, Lelle. Tänk om man kunde göra så här. Ta snö från samma ställe och bara lyfta upp en stor klump. Ja, vad fin den blev då. Vad är det här för jävla skit? Kan vi inte bara bygga en massa snögubbar här? Bra jobbat, Lelle! Du har gjort 5 stycken snögubbar här. Kan man göra någonting med dem? Förstör! Ja, men du, han har ju somnat här inne. Han ligger och stinker i väggen nu. Han kommer ju dö in i väggen. Stackars Dennis Kim, han ligger här och förstörs bara. Men då ser vi, kan vi bara kicka sönder dem här? Förstör snökompis, vad gör han då egentligen? Nu står barnet här och tittar på de fina snögubbarna. Och Lelle bara, nope, not today! Kicka sönder skiten! Här får du!
dumma snögubbe! Ful är du! Här får du också! Så, det var den sista. Det är bara små snöhögar kvar. Ska du skiffla det? Jag vet inte. Ha snöbollskrig med Dennis Kim. Nej, men han sitter ju instängd just. Hur ska vi få ut han då? Det går inte. Han kommer ju dö här inne. Han har ingen mat eller någonting. Ja, men nu dör han. Nej, han dog inte. Han somnade bara. Ja, du Lelle, du kan sitta här. Helt ovetande som att Dennis Kim ligger bakom väggen och förgås. Bara någon meter ifrån dig där du står just nu, Lelle. Där ligger den här mannen. Vi håller på att zooma in rakt i stjärten på honom. Lelle äter korv i alla fall. Det är bra det. Vad många korvar du har förresten. 6 stycken korvar, Lelle. Är det vad du trycker i dig varje dag? Vi spenderar hela dagen i Dennis Kims hus. Vi måste ju se vad som händer med den trappen. Så då tar vi och lägger oss här. Klockan är 1 på natten. Det blir bra. Så sover vi. Och tiden tickar på här under trappen. Han går och lägger sig också. Ja, det är bra. Sov du lille Dennis Kim. Oj, nu vaknar du. Det är en lugn vinternatt i det fina huset. Gubben står under trappen. Lelle sover. Allt är som det ska. Nu är klockan 4. Nu ska Lelle gå och grilla lite här. Morgongrillning är vad Lelle kallar det här. På med grillspetten. Står gubben kvar? Jajamän. En annan sim i hushållet sitter och darrar med läppen och kollar på tv. Okej, det exploderar. Jag förstår varför du darrar med läppen då. Det är sorgligt. Nej, nu blir jag glad. Lelles grillspett är klara. Går han in och ska servera. Det här är stinkande korvar. Vi äter dem. Det är lugnt. Ta en portion. Vi kommer inte må dåligt av det här. Sitter och såhär stinkande korvar. Det är skitäckligt, säger han. Men vet aldrig när du får mat nästa gång, Lelle. Det är skitäckligt. Lelle, du är hungrig nu. Du måste äta upp korvarna. Den där vill ju att Lelle ska stå och kräka. Jag tänkte ifall han äter skitäckliga korvar så kan han göra det till slut. Men det är ju skitkallt här ute. Ska du verkligen sätta dig här ute och äta korv? Men vad händer? Vad händer? What? Varför tar du av dig kläderna för? Nu går hon in här helt näck. Lelle sitter här ute i kylan och fryser och äter korv. Och där inne sitter det någon naken tjej. Och ingen bryr sig där inne. Och stackars gubben står under trappen. Lelles arbetsdag börjar om ungefär en timme. Nej, det gör den inte. Idag ska vi äta äcklig korv. Den är god, Lelle. Det är du som har så dålig smak bara. Det är sån smak man får lära sig att tycka om. Som lever på steg. Men vad ska du ut och göra, Lelle? Det finns massa platser inne att sitta och äta på. Du behöver inte sitta här ute i kylan. Och du skitar för att det är kallt säkert. Plikten kallar. Nope. Jag vill inte jobba idag. Jag ska äta korv. Äcklig stinkkorv ska jag äta. Nej, de har plockat bort den. Så det här är min sista tallrik alltså. Njut av den här nu, Lelle. För det här är den sista äcklig korven du kommer få äta idag. Ja, det är jättefint snöfall utanför i alla fall. Det är mysig stämning. Man börjar längta efter julen. Jag tror Lelle börjar tänka lite på julen också. Alla tomtar, alla julbockar och all äcklig korv, Lelle. Tänk på den! Men vad är det här, alla hjärte... Små prat om Åsa. Varför är jag ledsen för? Dödsdömd relation. Du kom på någon du verkligen tycker om med någon annan. Du känner för att tycka lite mindre om den personen just nu. Det är nog för att Lelle har putsats och kramats med... Men hon så klädde av sig naken, tror jag. Då märkte hon att, okej, okay, hon var upptagen. Hon hade en annan relation samtidigt. Och så blev Lelle ledsen. Men det är bra, för då kan han äta lite mer. Jo, det är så här att jag är förälskad i kvinna. Men hon har en annan man. Åh nej, jag förstår. Ja, du kanske borde säga åt den här kvinnan att du älskar henne. Åh, det går inte. Det är för förnedrande. Ja, du kanske har rätt. Lelle bestämde sig för att gå på toa när de var här och pratade. Jag vet inte varför de gick in här i första hand. De bara gick iväg. Och Lelle sätter sig här och gör nummer 1. De har en bra relation de här två. Jag skrattar inte åt Lelle att han ligger och sover här utan det här. Sparkad, dåliga nyheter. Lelle fick sparken från sitt jobb på polisstation. Vad skönt.
Då slipper vi det där jobbet. Kan vi inte ta det här pianot först? Jo, det kunde vi! Och det är ingen här. Jo, där kommer hon. Kan inte hon gå i ett annat rum då? Men om vi går in hit och så gör vi gamla klassiska. Ropa på. Här. Hallå, du kan väl komma in hit? Skynda, Lelle. Hon får inte komma ut ur rummet. Du kommer bli glad om du knycker den här, det lovar jag dig. Och vi tog ett piano från dig och du vet ingenting. Du märkte inte att ett piano försvann från rummet för du är dum i huvudet. Vi gör det gamla Lelle-pranket här. Så här ligger hon och sover och har det jättebra. Och så kommer Lelle här och tänder eld på skiten. Wow! Den smällde direkt. Så! Vaknar du nu då? Nu brinner det fan här. Lelle brinner! Lelle brinner! Åh, släck Lelle! Nu är det dags! Haha, den får du en liten rejäl örfil. Vi får lämna Lelle i fred helt enkelt. Han får vara här och... åh, oh, var lite dyster och så. Vad ska du göra nu förresten? Ska du gå upp och ge dig själv pep-talk? Ja, det är bra. Det behöver du, Lelle. Hoppas ni har lärt dig någonting i alla fall. Jag vet inte vad det skulle vara, men... skriv i kommentarsfältet vad ni har lärt er av avsnittet. Vad har Lelle gett er för lärdom i livet? Vi ses nästa måndag i Skrotgården. Adjö!